Vackert med överväldigande naturscenerier och med den adriatiska kustens skiftande landskap är Kroatien landet som inbjuder till en angenäm och avkopplande semester. Detta land, känt över världen som turistmål, utsmyckas som mer än 1000 stora och små öar, uppradade i ett soldränkt band av hav och klippor. Till denna blå kust kommer årligen 10 miljoner turister från världens alla hörn. Ett varmt klimat, naturens skönhet, ett rikt kulturellt och historiskt arv och människornas gästfrihet finns samlat i detta underbara land som även ekologiskt sett hör till det mest välbehållna i Europa. En sommarvistelse vid den adriatiska kusten öppnar dörren för nya upplevelser av allt detta som idag kännetecknar kroatiska turismen. I ett område som sträcker sig från Istrien i norr till det sydligaste Dalmatien, ut med långa kuststräckor av överdådig skönhet, där solen skiner mer än 2700 timmar per år, finns bekväma och attraktiva hotell. Adriatiska havet har en omväxlande kuststräcka med många avskilda vikar och stränder. En unik plage, en av de vackraste i denna del av Europa, är Zlatni Rat i boll på ön Brač. Denna strand ändrar sitt utseende beroende på vindriktning, men förlorar aldrig i skönhet. Det varma medelhavsklimatet i förening med ett oändligt rent och kristallklart hav blir inramningen till en oförglömlig sommarsemester med många möjligheter till sport och nöjesliv. Till Istrien, som är den mest utvecklade turistregionen i Kroatien, kommer årligen cirka 2 miljoner besökare. Särskilt vacker är ögruppen Brijuni med 2 större och 12 mindre öar. Denna exotiska nationalpark är Medelhavets nordligaste oas med otaliga växt- och djurarter. Ett annorlunda turistmål. Men Istrien har också andra pärlor att besöka. Poreč, staden och hamnen, är en av de mest kända, där man satsat mycket på att ge turismen ett rikt innehåll. Novigrad, Versar, Medulin, Pula, Rabac, Lovran är också kända turistorter. Och så Umag med sina internationella tennisturneringar drar till sig turister, särskilt om de kända kroatiska tennisspelarna Goran Ivanisevic och Ivan Majoli deltar. Naturen och människans hand har gjort den i antiken grundade Rovin till en originellt tilldragande stad med vyer som inte upphör att tjusa. Istrien är verkligen säreget i sin skönhet, sammanflätat av den mediterranska solens och havets varma färger och med rika folklortraditioner. Blånande vattenvägar för oss genom Kvarnerviken och över till de nordadriatiska öarna. Man upptäcker inbjudande turistorter som Cerkvenica, Novi Vinodolski och Sen, men också regionens skönhet Opatija. Denna stad med lång turisttradition och många hotell och villor och parker är idag en av de mest besökta semesterorterna på Adriatiska havets kroatiska kust. I detta kustområde med sitt behagliga klimat och rogivande scenerier finns öar som Krk, Sres, Lošinj, Par. Var och en med sin speciella charm. Naturälskare, seglare och badentusiaster, här får alla sitt. Och ön Rab, likt en ankrad stenbåt med kyrktornen som symboler för en tid av kultur och vetenskap. Idag är Rab ett turistparadis, där den ligger i skärningspunkten mellan norra delen av Adriatiska havet och landskapet Dalmatien.
Zagreb är Kroatiens huvudstad. En vacker och romantisk stad som bibehållit sin själ och som bygger sin historia och kultur på europeiska traditioner. Zagreb är med 1 miljon invånare landets ekonomiska och kulturella centrum med många historiska sevärdheter. Gamla stan, museer, konstskatter och den vackra katedralen. I stadens närhet öppnar sig det väma Hrvatsko Zagorje, ett landskap med mjuka kullar och många romantiska slott. Här finns också flera av Kroatiens kända kurorter och turistmål, som till exempel den barockpräglade staden Varaždin. Inte så långt från den blå havskusten lockar Gorski Kotars sköna fjällvärld. Också i områdets turistiska centrum, Fužine, har naturen varit generös. I detta vackra landskap kan man även njuta av svamp- och fjällgastronomins läckerheter. Den adriatiska kusten med sina ringlande stränder välkomnar oss åter. Seglare får här oförglömliga minnen. Dalmatien smyckad med mängder av öar och med byar och städer med rika kulturskatter. Detta är Kroatiens stolthet. Här blomstrade en gång Salona, den då romerska provinsen Dalmatiens metropol, en roll som sedan övertogs av Split. Tillsammans med öarna utanför Split är detta mellersta Dalmatiens turistiska och kulturella centrum. Utefter kusten ligger de dalmatinska städerna uppradade. Det bildsköna och lekfulla Zadar, den vid floden Krkas mynning belägna lockande staden Šibenik och slutligen Primorsten, en turistisk juvel på denna del av Adriakusten. Historisk skönhet präglar också Trogir, belägen på en ö, likt ett slott vilande på vattnet, och med silhuetterna av sina försvars- och kyrktorn är detta den dalmatinska byggkonstens bäst bevarade monument. Den soldränkta kusten leder söderut mot Makarska och en rad orter på dess riviera. Här märks särskilt de fina naturmiljöerna med rena plager och kristallklart hav kring Tučepe Brela. Orebić, sjökaptenernas vagga, hänför med hisnande vyer av sjöupplevelser. Och Savta, en gång den gamla antika staden Epidaurum, erbjuder besökarna en behaglig vistelse i hotell av hög kvalitet. Dubrovnik, en av de vackraste medeltida städerna på jorden, är stenarkitekturens unika skönhet. Det rika kulturella och historiska arvet har i förening med olika turistsatsningar gjort Dubrovnik och dess omgivning till den kanske mest kända turistorten vid Medelhavet. Dubrovnik är en attraktion i sig själv, men här finns också ett rikt utbud av evenemang som till exempel den välkända sommarfestivalen. Kroatien är ett land med 7 nationalparker, ett tecken på ambitionen att värna om naturen. Plitvica-sjöarna hör säkerligen till det vackraste. Detta naturfenomen består av 16 sjöar som binds ihop av 92 vattenfall. Men naturen har också varit frikostig mot andra nationalparker som Risnjak, Paklenica och Krka. Kroatien kan glädjas åt såväl ren natur som stor variation av växter och djur. Kopački rit, nära Osijek, är Europas största och intressantaste ornitologiska reservat.
Landskapet Baranjas färger och värme, liksom Medelhavets dofter, fördjupar oförglömliga stämningar från Kroatien. Området kring Adriatiska havet är som en rik skattkammare där värdefulla minnesmärken kompletterar olika aktiviteter. Den romerska antiken har satt sin prägel på Pula, där en stor amfiteater finns bevarad. Och i Porridge finner man Eufrasi basilika, en av de mest välbevarade byggnaderna från 500-talet, med sina utomordentligt vackra mosaiksättningar. I Zadar är den förromanska stilen representerad i till exempel Sankt Donats rotunda, den största europeiska kyrkan från 800-talet. Det mest värdefulla kulturmonumentet i Šibenik är dess katedral, ett av den europeiska kulturens mästerverk. I Trogir dras besökarna till Sankt Lovres katedral med en utsökt portal gjord av mäster Radovan. Som symbol för staden Split står den romerske kejsaren Diocletianus palats, som tillsammans med Dubrovnik upptagits i Unescos register över världens kulturarv. Den långa muren kring Ston på halvön Pelješac är med sina 4 kilometer den efter den kinesiska muren längsta i världen. I den historiska staden Dubrovnik slutligen finns flera sevärdheter av världsintresse. Europas äldsta apotek finns bevarat i franciskanerklostret. Knežev dvor, Furstepalatset, ett byggkonstens mästerverk, var säte för republiken Dubrovniks regering, och i katedralen förvaras oskattbara konstföremål i guld och silver. Att semestra på någon av Kroatiens många öar ger en fin upplevelse av Adriatiska havets naturskatter. Ögruppen Kornati med 147 öar och skär utgör en berömd nationalpark. Bara ett besök här kan till fullo förmedla denna naturupplevelse. Hvar är känd som den solrikaste ön i Adriatiska havet. Här staden Hvar med sina många kulturminnen. I den dalmatinska övärlden finns undervattensmiljöer med rik flora och fauna. En säregen naturföreteelse är Blå grottan på den lilla ön Biševo vid ön Vis längst ut i havet. Och från den vidunderliga ön Jet berättar legenden om Odysseus vandring i sökande efter nymfen Calypso. Idag vandrar här turister och njuter av öns överdådiga natur. Den medeltida staden Korčula på ön med samma namn kan upplevas som historia på en bricka och är den berömda världsomseglaren Marco Polos födelsort. Korčula är en ö som man verkligen måste se, liksom öns riddarspel Moreška. I Kroatien hålls ett stort antal internationella möten och kongresser. Zagreb, Dubrovnik och Patja och andra städer har hotell av hög klass som motsvarar kongressbesökares alla krav. Där organiserar man årligen över 300 sammankomster med de mest skiftande inriktningar. Adriatiska kustens småhamnar och vikar lämpar sig väl även för båtliv. Det finns ett 50-tal marinor med cirka 20 000 båtplatser. Vita fåror i det blå havet vittnar om båtfolkets förälskelse i det underbara Adriatiska havet. På floden Neretva gör man spännande safariutflykter och i närbelägna Ston odlas berömda skaldjur. Havet ger av sina frukter och bjuder på helt nya gastronomiska upplevelser. Även det hör till bilden av Kroatien som ett intressant och tilldragande turistmål. Med sin enastående sköna adriatiska kust och sina mjuka bergskullar och slätter ligger Kroatien inbjudande som en solig mosaik i de europeiska turistvägarnas korsning.